Hej, välkommen ska just du vara till dagens film. Nu, mina vänner, ovänner och Brittan, kommer vi ta tag i en hyllvärmare som väldigt många har önskat. Och även jag har varit ganska pepp på att fixa den här. Men den har stått länge. Jo, ni gillar ju bakgrundshistorien, så medan vi går runt och tar en titt på den så ska ni få hela bakgrundshistorien. Den här har ju varit en hyllvärmare. Det är en Yamaha DT. En vanlig enkel svart som de flesta såg ut. Det började med en dag att jag såg att en bekant till mig, grabb, hade den här. Och sa att om det någon gång ska göra av moppen, så då kan ni väl höra av er. Det kan vara kul för mig att ha en DT. Ja, det tog ett tag. Men sen hör han av sig, nu har grabben åkt klart. Och jag, nu vet inte jag, jag kommer ju aldrig ihåg saker längre, men det kan vara den här, att den här lagerknack, att den är rasad motor, eller att den här, det är någonting, givetvis när jag har den så här, den är inte fungerande, men det har den nog räknat ut. Så att vi måste dyka in och titta vad som är felet. Och ja, han hör av sig, nu har grabben och klart, ska du ha moppen, ja, kan ta en dag, tack. Och nu är den här. Varför vill jag just ha den här moppen då? Jo, det kan vi försöka titta på. Jag vet inte, det är svårt för er att se, men vi ska se om kameran kan få med. Det är svårt här, men jag tror ni förstår ungefär. Den är ganska orörd. Man kan titta på kromet på fälgarna till exempel. Nu har inte jag putsat så mycket på det. Ingenting egentligen. Men alltså, mopeden i sig är välskött. Dynan är väl vad jag tror är väl hel, va? Ja, ni får titta. Jag ser inte där uppe, men den är nog hel. Det som är mest synd på den är tanken. Den är ju jättebulig här. Men det får nog vara så. Någon gång har den ju som alla DT fått tvåtakts den här grejen borttagen. Jag kommer låta det vara så. Jag tycker det är bättre att blanda i tanken. Då vet man att det funkar. Den är för ögat helt original. Jag tror inte, ja, de har väl givetvis servat och skött den. De här grabbarna brukar sköta sina saker, så att jag är inte, det är lite därför också jag tyckte den var rolig. Men den funkar inte, och jag har ingen aning. Och just det, en sak som jag gick igång på, jag ska se om jag har en lampa bara. En sak som jag går igång på DT. Nej, jag gillar ju inte crossmopeder. Nu är det ju smutsigt här, va, men om man tittar upp här, det är inte en kabelskarv som inte är original. Det är inget klipp, det är inga sockerbitar, det är inte klistrat. Det är ett väldigt dåligt insugsgummi. Nej, och det är det här jag går igång på. Det enda jag har hittat, det är här. De har skarvat någonting här. Men det må vara hänt. Så att det är därför jag vill ha just den här moppen. Så därför är den här. Jag vet att grabbarna har haft problem med den och får den att gå. Det kommer jag ihåg. Och de har bytt förgasare och massa grejer. Och det följde även med en påse med saker, så att jag tänker att vi tittar. En sån här lykthus, det ska ju inte vara på den här, för den har det gamla runda lyset. Aha, är det här original då? Den är otrimmad enligt utsago. Jag vet inte, jag har ju aldrig haft igång den. Nej, det här är inte original, va? Det här är också någon Japan, nej. Det borde väl vara med Kuni då, va? Om det är original. Lite packningar, lite allt möjligt. Ja. Ett gummi till någonting. Men det är inte något vi ska ha. En luftburk som är hålborrad. Ooh, effekt. DT. Ja. Jag vet inte faktiskt hur förgasaren ska se ut från DT. Om det ska vara som den som sitter på. Här är ju originalcylindern, ja. Jag undrar om det inte är den här som har ett lagligt knack då. Här, jag kommer inte ihåg. Kan vi inte se om det är. Det där luktar väl inte original, va? Ja, jag vet inte. Jag är jättedålig på de här. Jag är ju jättekär i Yamaha, men inte DT, det är FS1. Lite kraschade lampor, ett insug. Ja. Jaha, den här är ju. Ser ni att det har legat ganska länge det här? Det är fullt med halm och damm och skit. Den ska nog vara så där.
så tjock. Ja, vi får se vad vi kommer använda. Vi vet inte än så länge. Jag kan ärligt talat säga att när jag ställde undan den här för länge sedan och tänkte att den här ska någon ta tag i, då kickade jag tills jag var blå på hela benet och den gick ju inte igång. Och nu när jag skulle rulla in den så kickade jag 50 gånger, nej men 20 gånger, hände ingenting. Och sen så sprang jag med den lite här ute och det hände ingenting då heller. Så att vi ska börja titta om det finns gnista. Jag ser inget batteri här inne, så det finns nu inget batteri. Men det är ett senare skede, de ska gå utan batteri. Så att vi börjar med att dyka in och kolla om det finns gnista. Och sen är det soppa. Och sen ska den gå. Om det är så att vi har gnista, då kanske vi har ju trasig insugslang här. Då kanske vi ger en liten hutt av startgas. Och då ser vi direkt om man hoppar till. Hoppar han till då så är det ett bränslefel. Det här kommer bli kul. Häng med så mäcker vi DT. Rycker vi hatten här och så provar vi rycka stiftet. Ni kommer undra varför är du inte din mancave. Det är inte för att jag får ont i ryggen, för det är så lågt i tak när jag ska stå och mäcka. Och den här moppen, jag går på min moppelyft, men den är för stor där inne. Så det blir bara jättekrångligt. Så att mancaven kanske får bli mer ett kontorsmiljö. Här var det kladdigt, hörrni. Ni kan se det på kameran, men det var det. Nu ska vi se då. Vem sa det? Om vi kan... Hur ska nyckeln vara? Den ska vara on. Nu är det lite brytare på styret. Jag tror den ska stå. Ja, nu tror jag det borde vara gnista. Och hur ska jag kunna se det när jag måste gå runt? Ja, ni får titta om ni ser. Ser jag om det är gnista? Jag ser nog det. Om jag får snurra stiftet lite, då kanske ni ser sämre. Men jag kanske ser någonting. Kan jag se? Jag ser ingenting. Jag får hålla upp stiftet, får jag se. Jo då! Det är väldigt fin. Väldigt fin och blå gnista. Gnistan är perfekt. Det är ju svårt på en DT, för att du känner ju inte med kicken på samma sätt som på en vanlig moppe. För det är någon sån här servoverkan på den. Så man vet ju inte om det är komp eller något sånt i. Det kan ju vara så också. Men nu hörde jag inget klunkande. Det brukar höra sånt där ett staklag eller någonting. Det hördes inte där. Så det kanske är... Det kanske inte var den här. Nej, fasken. Kommer inte ihåg. Ja, jag tror inte det spelar någon roll om jag har fuel on eller off eller någonting. För att jag har ju så här kickat med kranen på. Då har det ju varit... Det har ju varit gnista. Så att jag tror inte det spelar någon roll hur vi gör. Men vi ger den lite startis. Och då är det ju fördelaktigt för oss att vad heter det? Gummit är trasigt. Så jag bara dunkar i lite. Då åker vi. Ja, där var han ju faktiskt med. Det hördes klart och tydligt. Där var han med. Vi ger en lite till då. Vi ger lite gas då. Glädjande. It's alive. Ja, okej, grabbar. Vi måste, och gummor och gubbar och allt. Nu vart jag lite exalterad här, så nu tappar jag lite ordna. Men vi måste börja titta lite vad som har hänt. Vi börjar med att tappa ur soppan och se hur den ser ut. Det är en ny förgasare. Men vi måste nog kolla, i och med att han inte går. Så vi måste titta hur det ser ut. Och vi kanske får skicka ett varv i ultrahudstvätten. Vi tappar nu lite söppa. Vi ska se, off, on, reserv, så. Då var du borta. Då måste vi ha en... Vi ska ta ett sample. Ni behöver inte stå och titta på när det här är inne, men... Biltemas tvåtaktsolja, det är rött. Vet ni? Det är inget fel på den här bensinen. Jag har ju slagit i bensin i den, alltså, så det är inte den gamla bensinen om jag ska vara ärlig. Det är inte, det kommer jag ju på. Jag har ju tankat den här en gång med fasken när jag trodde det var soppatorsk att den inte starta. Jag tror inte vi har någon vinning att ta bort. Eller ta bort att byta bensin. Och det kommer ju fint, och jag vet inte om ni kan se det här, men det är ju röd. Jag kör ju röd tvåtaktsolja från Biltema har gjort några gånger. Och det är ju säkert det här är. Det är inte felet. Vi måste dyka in i förgasaren. Så ska vi se om vi inte kan lyckas att
Vad kan det där vara? 8, va? Jag har ju aldrig meckat med den, så jag vet inte hur det ser ut här inne. Jag tänker att jag har varit med om, alltså de här grabbarna, jag skulle säga att de är mekkunniga. Så att jag tror inte det är något så här nybörjarfel, det tror jag inte. Men jag tror att den här förgasaren, en sån här billigare modell av utbytesförgasare, kan det vara massor. Nu blir det story, men skitsamma. Jag har varit med om många så här som inte startar och hjälpt folk, och då har det varit att det är så mycket gjutskägg som har släppt i de nya förgasarna, så de sätter igen munstycken. Ja, känn på den, tillverkarna. Då var den borta. Det gick ju rätt så bra. Vi ska sätta hit några bättre skruvar där. Och sen får vi se om packningarna klarar sig. Jag ser att de har limmat här, och vi får nog göra likadant. Tror vi att det är något fel i insuget? Nej, de har limmat, jag vill inte. Sitter det någon reedventil där i? Ja, det gör det. Här inne sitter en reedventil som ett membran. Det är ju det här med skruvar i slangar och sånt. Det där gillar ju inte jag riktigt, men hur ska vi göra för att kunna... Vi får se om vi kommer på något snyggare. Men vi dissekerar förgasarna och kollar. Ja, hörrni. Vi får prova att släppa lite här. Jag förstår mycket nu vad många tänker, och det har ju många sagt också till mig. Oj, det här är ju som... kladdin här. Den här behöver nog åka ultraljud. Det kan ju vara gammal tvåtakt, den blir ju helt förtjocknad. Många säger till mig, varför kollar du aldrig växellådor? Varför gör du aldrig så på mopederna? Det är för att det är väldigt sällan de är något fel på. Det här är det vanligaste, är tändning eller bränsle. Jag har inte som DT, jag är inte berest. Det här är nog... Ja, är den första DT'n jag har kanske. Av sista antagligen också, men... Ja, så att jag är inte jätteberes på de här, men oftast är det så att det är bränsle eller tändrelaterat, och det är, Yamaha-FS1:orna kan det ofta vara kopplingen som är paj. Men växellådor och sådär på Yamaha, nej, jag tror inte på det. Det brukar inte vara. Gör man en snitt-snatch sådär, ni kanske inte kan se, men det som kommer ut, det är ju allt annat än bra alltså. Och så lyfter man, ja, det här är konsistens ungefär som motorolja. Oj! Jag ska inte dra i här, men det här skulle jag lätt kunna skära upp hela fingret på. Ja, det är de här nya grejerna. De gradar inte ens skiten. Jag tror det är stoppen här. Trottel. Trotten satt inte ens fast. Den ska sitta med ett litet bläck här, så här. Den satt inte ens fast. Ja, det var ett problem. Ja, den här packningen, den sitter fast, den får sitta där. De brukar tåla ultraljudstvätten. För den här kommer faktiskt få åka ultraljudan vare sig den vill eller ej. Men det har sagt, så jag går och startar värmen i den. Vi kommer nog behöva köpa grejer till den här mopeden. Så att oavsett hur det blir, så blir det nog kanske en serie av den också. Eller att det blir en part 2, för jag har ju inga grejer till den. Och jag skulle vilja ha den här skärtlapp, sa man. Vad hette den där stänklappen bak? Jag tänker inte säga vad den kallades heller, men i alla fall, den tog jag alla bort för det var så fult. Jag vill ju ha den nu, jag vill sätta tillbaka den, för den här vill jag ju ha som ett original. För den här har jag ju för att samla på den, jag har ju inte den här för att den ska vara cool. Ja. Där var det nog stopp. Det är mycket gucka och kladd i, och det blir det tyvärr, det är inget man kan göra någonting åt. Behöver jag plocka den där, skulle inte tro det. Sen är det här med grundinställning. Nu har jag ju ingen aning om vad de har varit att skruva på. Och de vet nog inte där själva heller vad de har skruvat på. För det är så många år sedan, så det är ingen att fråga dem. Så att jag tror ändå vi får fixa och dona lite. Ska vi rycka choken? Ja, vi gör det. Är det i plast? Ja, det är plast. Ja, vi ger den här förgasaren en chans. Men sen får han inte någon chans, för den här gillar jag inte alls. Sen nästan tar den där gamla som var med istället. För det här är ju något... Ja. Tyvärr så är det så med de här moderna grejerna. Att det är det här du får. Du får en sån här ogradad sak som är... Och jag vet inte hur man ska kunna förklara. Men om man tittar in här. Alla de här graderna som jag säger jag kan skära upp fingrarna på nu. De skulle ju procentuellt kunna släppa och lägga sig i munstyckena. Och det där är inte bra. Så där kan ni som tillverkar saker, ni kan ta åt det där. Skruvarna behöver vi väl inte köra ultraljudstvätt, för jag vet.
Så nu ska den här få gå ultraljudstvätt. För jag tänker vi tar ett problem i taget. Och nu är vi ju inne helt och hållet på vad heter det? På att få den att gå. Sen får vi börja med det andra, lite slangar och grejer. Så att nu får den här åka en timme ultraljudstvätt. Sen syns vi när det är klart. För jag ska försöka få er att inte bli döva. För det blir man av den här, så jag kan inte ens vara här inne då. Ska se, är det något mer? Nej, den där tar vi också. Vi sliter ur allting så här är det klart. Jag tror inte det spelar så stor roll, men vi gör så. Så, och fjädrarna var likadana. Vi skiter i flottörgrejen. Jag tror inte det spelar så stor roll. Nu får det här bada. Kommer grejer. Jag tog det här gummit också. Och det är jättetrasigt. Kostar 50 kronor. Så jag tror att vi köper ett nytt sånt. Nej. Vi ska se vad vi behöver köpa. Vi måste ju beställa lite grejer. Ja. Det blev ju relativt rent tycker jag. Nu monterar vi ihop den här. Så får vi se vad som händer och sker. Ja, hörrni. Jag vet inte, men det var ju fullt med kladd i den och ja. Nu. Jag vet inte om ni kan se det, men nu kan jag dra tummen här utan att skada mig. Så alltså att ultraljudet har tagit bort skägget. Och då förstår ni att det här skägget, det kan även tas bort av bensinen. Och gör det då där så kommer det ju där sätta stopp överallt. Det är synd det där, för vad man än köper för grejer så blir det aldrig riktigt bra. Alltså moderna grejer som är nytillverkade, det är dålig kvalitet. De är ju billiga, det är ju billigt att köpa en sån här nytillverkad förgasare. Jag tror inte den kostar många hundringar. Men du får ju också då pruta på kvaliteten och det är ju det du gör hela tiden med det här. Det blir ju sämre och sämre och sämre kvalitet. Det är lite trist. Nu skulle jag ju vilja att den här stannar här och hänger kvar där på. För att jag vill ju att den där fjädern ska ligga på rätt sida. Nu vet inte jag om de har varit här i pojkarna. Men det tror inte jag. Jag tror de har köpt en ny förgasare och sen gett upp. Det är vad jag tror. Eller om det bara är av stilleståndet att den har stått. Jag startade den ju aldrig när vi hämtade den. Så jag vet ju inte då om den var schysst då. Ja, vi kan lika gärna lägga på locket här. Vi kommer inte så mycket längre där. Det där verkar schysst. Ska vi kolla? Ja, det var schysst. Vi lägger på locket. Åt rätt håll också, Lina. Så var det bra. Tackar, tackar. Men det här kan jag tycka är lite kul. Mopeder tycker jag är roligt. Och det är ju en hobby som jag alltid har haft. Jag har haft den sedan jag var moppeålder innan det också. Man drömde ju. Jag drömde faktiskt om första kåter det första jag gjorde. Men sen var det FS1. Och det föll sig så att min pappa hittade ju en FZ i tidningen på den tiden som vi köpte till mig. Det var roligt. Det var jävligt roligt. Nu, mina vänner och ovänner och Brittan, så ska vi se om vi kan få dit luftmunstycket. Det är ju samma fjäder, likadan fjäder på båda. Det brukar inte gå att sätta det här fel, men vissa Kina-förgasare har samma. Så att då får man ju märka mig det. Jag vet inte riktigt vad det ska vara för inställning på den här överhuvudtaget. Vi skruvar den i bött. Och så vart det grader på mig sen. Vi skruvar den i bött och så kanske vi öppnar ett halvt och ett halvt. Det här är väl vad jag förstår nu tomgången. Och nu pratar jag som att jag inte har någon aning. Men alla förgasare är lite olika de här nytillverkade. Men det här är ju, ja den där går ju rakt in i trotten där. Sen låter vi vara. Hopp. Då var vi nästan klara. Då var det choken och den är ju bara att gänga i. Så. Ja. Vi monterar upp moppen. Det är inte mycket annat vi kan göra. Nu har jag hittat två stycken. Jag tror det är original DT. Skruvar till det här. Jag tycker dock att de är lite för långa. Men det kanske de inte är. Jag tänker att vi ska försöka ha insexer. Så det blir lite likadant. Det är lite snyggare va. Så, ska vi se om vi kan lyckas dra åt den där. Den är dragen. Nu sitter det där det ska. Då ska vi se vart har vi trotten. Den har vi här. Om vi kan lyckas. Hela den här avsnittet idag hoppas jag att vi ska få den att gå. Det är där jag hoppas på. Så vet ni vad jag håller på med ungefär. Det ser ut som att vajen är ganska uppspänd. Men det kanske är så. Av naturen. Vi drar dit den där. Har vi någon glapp i gasen?
Ja, lite grann. Vi ska dra ner. Jag vill ha lite glapp i gasen. Så, det här soppaslangen. Jag har inget annat just nu hemma. Den får duga. Det sitter ju ett soppafilter på. Det är pluspoäng till pojkarna. Nu ska vi se. Nu ska vi hoppas att det kommer någon soppa där. Ja, det gör det. Han fyller för gasen på utsidan. Ja, då måste vi hitta en ny soppaslang. Då får jag gå ett varv i min stash. Ja, jag måste gå ett varv och hitta en ny soppaslang. Ja, jag vet vad ni tänker. Det här var inte det snyggaste du hade, Linus. Nej, det är inte det, men det är också det enda jag har. Så att vi får helt enkelt köra med det. Och det är tyvärr ett problem här att soppafiltret som pojkarna har haft, det är för stort. Det kommer vi få ta bort. Tyvärr. Så det kommer få bli så här. Det här är ju när de har utförsäljning på slangmopedrenovering, då är det oftast lite roligare färger. Och då brukar jag Linus handla. Det finns ett soppafilter i tanken på den här. Men ja, jag skulle gärna ha ett filter. Men det är 8 mm här och det är bara 6 där, så det blir så Ska ni få tokigt. backa lite? Och sen hoppas jag med handen att det ska kunna kicka så mycket så att den startar. Ner på ett säkert avstånd. Nyckeln är på. Och den är på. Har vi choken på? Ja. Den går jättesnett. Vi fick igång den. Jag ska bara öppna så vi får vädra lite. Jag har ju varit lite si och så. Jag har sagt i flera filmer, jag ska erkänna det igen. Det här med ultraljudstvätt, att nej, den där skiten ska jag inte ha. Och Britta har ju gett mig den där i present och ja, alltså den är bra. Den är jättebra. Det här är jag ju lite. Ni ser nu vart det är mörkt, men det sitter ju en slang och en skruv. Ja, oh, så mycket för. Jag tycker det ser så fult ut. Man kanske kan se om det finns en sånt på en andra insuge. Det är samma sak nästan. Man kanske kunde ta bort det och svarva en grej och stoppa in en mässingsstopp, att det ser lite roligare ut. För jag kommer aldrig ha oljan i separat tank igen. Här ska vi då ha batteri. Jag har ingen aning, men lamporna tändes ju. Frågan är om vi ska försöka. Vi måste ju beställa en ny sån här slang. För jag tycker inte att vi ska tejpa den här och hålla på mer och limma den här. Utan jag tänker en sån får det faktiskt bli ny. Jag hade inget som passar heller. Jag tycker mopeden är så fin. Den gick ju så bra. Jag tycker den är värd det. Men vi ska koppla på batteriladdaren här och se vad som händer. Jag har inget 6S batteri här heller som fungerar. För jag köper dem. Jag kan berätta det för många som frågar. Jag köper dem ofta på Biltema och de håller ungefär en sommar. Sen dör de med FS-etterna. Och man kan ha dem på underhållsladdning, du kan göra allting, men jag får känslan av att det är dålig kvalitet, prisade därefter. Man får helt enkelt skaffa batterier om man väl vill ha dem. Och jag är ju mer en samlare än en åkare. Så att nu vill jag bara ha batteri om vi kan få igång det här så det funkar. Men, se vad man vill. Den startar. Vi kopplar på laddaren och så börjar vi titta. Hoppas det här funkar. Nu har jag kopplat ihop. Där, och jag har kopplat ihop där och jag vrider nu på tändning. Jag vet inte om ni ser det, men jag tror nästan att neutrallampan. Jag måste bara böja bort den här lampan. Ja, oklart, högst oklart. Tuta. En gång. Ja. Är det för mycket? Det kan vara så att det. Vad är det här för jävla?
Wow, jag var rädd själv. Där gick det utan. Det här måste vi alltså se över när vi byter batteri. Skämtar du? Ser ni? Jag hör att det klickar också. Han orkar ju inte. Den sidan gick det bra på. Den sidan har vi Jo, tam i fasiken. Ja, det är för lite ampere i laddaren så han orkar ju inte blinka och göra allting. Hör ni? Blinkers funkar, allting funkar. Vi ska slå av blinkersen. Måste jag ha lamporna på? Oj, den där drar ju inte mycket in där, men kan jag? Kolla. Kolla, kolla, kolla. Om vi justerar det där lite så kommer vi få det att fungera också. Du, min vän som tittar, det här är riktigt, nu är det roligt faktiskt. Nu är det kul. Kan jag justera upp? Ja, det kan jag. Jag kan spänna hela den här lite grann. Så där räckte det. Dan, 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 da. Låt mig få presentera. Nu ska vi se. Var har vi då? Det finns ju inget bromsljus på frambromsen på dem. Nej, det gör det ju inte på de här. Så får det vara. Jag har en backspegel till när jag kommer sätta dit den. Ja, jag förstår. Det är inte tufft. Det är fult. Men I don't care. Jag kommer även sätta dit stänklappen. Riktigt roligt. Riktigt kul. Här kanske vi ska sätta någon plugg bara. Eller dra smältlim så att det kommer in vatten. Jag tycker att vi har ett fint uppsamlingskärl. Loppisfynd, den såg direkt. Det här ska jag ha på lyftbordet. Jag tycker att vi släpper oljan ur den, va? Vad gör vi det då? Ja, det gör vi. Jag släpper ur oljan. Vi byter olja. Nu har jag släppt pluggen. Så nu släpper vi oljhjärten. Om det är någon i, det hoppas jag. Hur lång är pluggen? Oj, den var jättefin. Kanonfin olja, men det gör inget. Vi byter i alla fall, så har vi bytt 600, står det på sidan. Så det ska jag ta och tappa upp i en liten flaska. Och sen får det här stå rinna nu en stund tills det blir helt rent. För den är inte så varm, så det kommer ju av naturliga skäl ta längre tid för oljan tas ur. Och så häller vi in ny olja som jag har gjort på. Det är Biltema, står gjort för MC och de ska passa bättre mellan mell och sånt. Häller vi i det. Och sen tycker jag att vi avslutar, för vi måste ju beställa delar. Så att ja, vi kör lite stopp här nu, tyvärr. Men det kommer flera dagar och flera filmer. Det här är fiberbrickor. Jag var på en verkstad och de sa att vi ska kasta alla våra fiberbrickor, för det är inget vi använder längre. Kasta hit dem, sa jag. Så vi monterar givetvis en ny fiberbricka till oljepluggen. Det duger gott till mopeder. Då var det dags för nya oljan. 0,6 liter står i boken. Det står det på kåpan här med, men jag tycker det låter mycket, men det står ju så vi kör väl. Sakta men säkert. Det är någonting som är, det kallas för satisfying, men det finns någon slags hälsoaspekt att alltså jag byter olja, för man känner sig så duktig efter man har gjort det. Det känns så bra att få hälla i ren och fin olja. Som vi trodde då, vi kan prata lite i slutet här nu medan vi häller i oljan. Den här mopeden, jo, den är ju välskött i grunden. Det var inget större fel, det var nog... Jag tror 100% det var gjutskägget i förkasan. För han hade ju kunnat kört lite grabben och sen hade det stannat. Ja, jag tror det är så. Så att, nu har vi kört ultraljud, det funkar. Den låter ju trött, men den ska inte vara trimmad. Det är ingenting man får provköra och se, men jag tror inte det. Och ja, jag tycker ändå att vi har fått ett bra resultat av filmen. Det gick ju förvånansvärt den här gången lätt att få igång den här hyllvärmaren. För det är ju bara att ha det i några år, det är hyllvärmare. Några, det var väl väldigt snällt sagt av för mig själv. Men ja, det har varit ett tag i alla fall. Och ja, det är trevligt. Jag vet inte, nu ser inte ni där i bild där. Men ja, om vi ska göra något åt tanken, köra ner någon grej, försöka bula ut den. Ja. Den är ju rätt schysst som den är mopeden, så jag tror den får vara så här. Vi kanske bara putsar upp den lite, snyggar till allting och får det att lira bra. Och det, vi är ju på god väg. Nej, det ser nere i drevena som att det varit rätt så bra. Och den är ju tät verkar det som, för det var ju olja i och det är ju ingen fukt någonstans. Så att jag tror det är ganska schysst det här.
Ha, klart! Och med det sagt, mina vänner, ovänner och Brittan, så är det väl färdigt för dagen. Ja, vi hann mycket på den här korta stunden och den är ju gångbar, allt är fixat som jag vet har varit trasigt. Det var inte så mycket som jag trodde. Vi ska beställa delar nu, vi ska fixa ett batteri och så återkommer jag nog. Det blir nog ingen serie på den här, för jag har ju märkt att tittarintresset på serien är ju väldigt lågt. Så det kommer bara bli som nu idag, en liten vlogg, alltså en moppeblogg. Jag kommer sätta dit batteri, se till så den laddar. Jag tror den laddar, för jag har off-cam nu tittat och det sitter 6-voltslampor kvar överallt. Och då brukar tyda på att laddningen fungerar, för överladdar de så byter folk till 12 volt eller 24 och så kör de så. Tack för att titta, hoppas du gillar det. Jag ska inte bladdra mer nu, för nu ska jag dricka kaffe. Vi hörs och syns i nästa film. Vem vet vad det blir? Nu har ni som önskat äntligen fått se hyllvärmaren DT:n. Jag ska erkänna att den har stått lite för länge. Jag tyckte det var jävligt kul. Och många skriver att jag ska höja den. Det kommer jag inte göra. Jag vill ha den så nära original som möjligt för att bevara den där i ett samlat perspektiv. Nu får ni ta det lugnt och vila öronen. Nu signar jag av. Hej då!